När Olof Åslund inledde sin genomgång förut så visade han ju en bild som visade att det har skett ganska dramatiska förändringar under de senaste årtiondena. Men det innebär inte att det här med invandring är någon ny företeelse, även om den ser annorlunda ut nu än tidigare. Utan det här är något som vi har stor erfarenhet av. Och som alla förstår så började det ju dramatiskt för 14 000 år sedan, de allra första kom hit som vi noterade i, och då fanns det inga människor där överhuvudtaget. Och för att få en sån här liten tillbakablick över invandringens historiska betydelse så har vi den stora glädjen att se Dick Harrison här. Dick har skrivit ett par böcker, som jag har nämnt i den här bakgrundspromemorian, om de här frågorna. Jag har själv haft den stora glädjen att få åka med Dick nere på, eh, Vad var det vi var någonstans? Mosel var det, ja just det, jag funderade på om det var någon annan flod. Eh, och eh, vet att han är Sveriges mest belästa historiker. Han har skrivit om alla skeden i Sverige och världens historia. Den senaste boken handlar om Sveriges relationer till Ryssland och den känns väldigt aktuell just nu. Men nu ska vi höra lite grann om eh, invandringen och historien. Varsågod Dick, en del. <hör> Tack så mycket. Eh... Slutet av 1800-talet, 1880-talet, övergav Sverige sin gamla frihandelspolitik och blev protektionister, chockhöjde tullarna och gjorde det svårt för att importera bland annat jutesäckar. Eh, vilket vi aldrig någonsin har tillverkat i Sverige, men vi hade ett behov av det nu när industrin hade kommit igång och man behövde saker som man lade i säckar. Två stycken bröder i Oskarström i södra Halland såg här en möjlighet. Låt oss starta inhemsk produktion av jutesäckar, nu när det är dyrt att importera dem. Ja, Det var en god idé. Problemet var att ingen i Halland, där Oskar Ström ligger, hade en aning om hur man vävde jutesäckar. Så idén var god, men arbetskraft saknas. Närmaste stora kompetenta resurs av tillgänglig importbenägen arbetskraft fanns i det som jag förklarar mig när jag var liten det hette Sudetlandet. Alltså det tysktalande bömen. Sakt och gjort. Man värvade drösvis med Sudettyska katoliker som fick flytta upp till södra Halland bosätta sig i Oskarström, väldigt många sådana, och så satte man igång och tjänade miljoner på juteväveri. De här fick naturligtvis bra betalt eftersom de var efterfrågad arbetskraftsinvandring. En del praktiska problem dök upp, man var till exempel tvungen att bygga en katolsk kyrka åt dem. Någon sån hade inte funnits i Oskarström någonsin. Men de plockades in, sen började svenska arbetare bråka. Framförallt för att de hade lägre löner än invandrarna. Alltså blev det gräl och bråk i kommunen. Sånt älskar vi historiker för det alstrar skriftlig dokumentation. Och då kan man komma åt det. Så här hade vi ett klassiskt exempel på stort invandraöverskott. arbetskraftsinvandring, fabriker byggdes, arbetargrabbar grälade. Enda gången de kom överens om att vara på samma sida var när någon fram på 20-30-talet kom in och sa hej jag är bondeförbundare. Det var den gemensamma fienden. Oskarström, stor arbetskraftsinvandring 1890-talet. Kom ihåg detta exempel. Flytta upp längs med Nissastigen, hoppa tillbaka 20-30 år till Gyllenfors. Gyllenfors som låg i utkanten av det som idag har inkluderat orten, som heter Gislaved. Där var det någon som kom på att ja, nu när vi lägger ner all järnproduktion här i Småland för att den är så extremt olönsam jämfört med all annan järnproduktion i Sverige, kanske vi ska testa något nytt. Till exempel producera glas. Det var ingen som kunde det i den bygden. Nu snackar vi fönsterglas och annat bruksglas. Inte fina utan Det kommer att behövas nu när vi bygger allt fler hus. Ingen kunde göra detta, men det kunde man i Tyskland. Alltså importerade man i princip ett helt glasbruk med man och allt, chefer och arbetare från Tyskland. Och det ledde till starten på den bruksverksamhet som sen blev grunden för industrin i Gislaveds kommun. Med gummifabriken och allt det här andra. Detta är två exempel från Nissastigen. Frågan är nu, hur vet jag det här? Har jag lett ett stort forskningsprojekt om bruksimmigration till Sverige under andra hälften av 1800-talet? Nej. Något sådant projekt har aldrig existerat, vilket är lite synd. Är det så att detta tillhör historikernas allmänbildning? Nej, det är jag och två, tre till som kan det här. Anledningen att jag kan det är nämligen av biologisk natur. Min pappa kom från Oskarström. Tillhörde det svenska arbetargänget, farfars far var Sosepamp och sånt. där. Som inte tyckte om de här för de fick för högre lön. Så därför fick jag höra det här när jag var liten. Mamma kom från Gyllenfors. Mormor jobbade på gummifabriken, alltså fick jag göra den historien från henne. Det är med andra ord det är en slump att jag känner till de här två exemplen på arbetskraftsinvandring till Sverige under exakt samma tid som 20 procent av alla i Sverige födda vanliga bönder och arbetare, inte töjade mer utan emigrerade till Amerika. Att vi hade en arbetskraftsimmigration då som till och med skapade hela bygder, lanserade näringar. Detta ingår inte i bildning. Detta ingår inte i vad man förväntas kunna. Och det är totalt okänt för de allra flesta. Det existerar inte ens som forskningsobjekt i våra akademier. Och jag kan ge många liknande exempel. Ni har alla stiftat bekantskap, utgår jag ifrån. Med de produkter som den danske veterinären William Abelgard Nielsen drog igång i norra Skåne vid sekelskiftet 1900. William Abelgard Nilsen? Ja, hela allmänbildningsreservoaren visar sig på en gång. Nej, tämligen okänd. Han hade som hobby att gå in och titta på kaolinler och experimentera lite med keramik. Kan man göra industri av det här? Ja, på en ö i Ivösjön hade man väldigt mycket kaolinlera som man kunde arbeta vidare med. Tänk tvättställ, toaletter och liknande. Ja, Ivö. Skulle kanske kunna bli något. Han var tvungen att hitta folk från Ukraina som kunde det här, galicier. Nu var det lite långt till Ukraina, kan vi hitta dem på närmare håll och importera dem hit? Ja, i Saxen i Tyskland har man redan kommit på samma idé och har ett gäng ukrainare som kan tala tyska. De ska vi ha! Självfölj! Säger den här dansken. Nu börjar jag importera i Tyskland levande ukrainare som kan göra toasitsar. Resultatet har ni suttit på allesammans och tvättat händerna i. Resultatet är en ord som heter Bromölla. Som inte hade existerat utan William Abigail Nilsson. Det här har jag snubblat över eftersom en doktorand på vår institution aldrig beklar med sin avhandling om just detta. Alltså Det är slump som gör att jag kan det här. Hade man gjort en systematisk undersökning av arbetskraftsinvandring under de decennierna hade man säkert hittat mycket mycket mer. Det intressanta i sammanhanget är att det är lätt utforskat. Det finns gott om källor. Det är vi som väljer bort kunskapen, väljer bort erfarenheterna av hur man integrerar, assimilerar de gräl och problem som uppstår och hur de sedan löses. Och jag kan ge som sagt många liknande exempel. Detta var arbetskraftsimmigration. Men visst, om jag säger det här, vi har haft det för flera gånger om. Flyktingar är det vi pratar om nu. Det är ändå ett modernt koncept. Vi har inte haft storskalig flyktingimmigration till Sverige tidigare, eller för den delen särskilt mycket i hela världen för de senaste decennierna. Det får jag ofta tillkastat mig i så fall. Då drar jag det gotiska kortet. 375 efter Kristus. Gåterna bor i dåvarande Rumänien, har ett avtal med romarna om att om vi får problem får vi komma över till er. Helst vill vi det inte, för vi vill hellre bo här och vara fredliga jordbrukande bönder. Så kommer Hunniska armén, erövrar Ukraina, drar fram, rycker framåt då när Gåterna gör en massiv flyktinginvasion av romerska riket och viftar med avtal. Det här har vi rätt till. Hjälp oss! Hunnerna kommer! Och sen följde en klassisk flyktingkatastrof, extremt detaljerat skildrad i källorna. För romarna fick spel, hade aldrig väntat sig det här, måste bygga baracker, slå upp tält, ordna fram försörjning och genast dyker sådana korrupta småpåvar upp som säger att, ja, nah, vi kan inte leverera mat och vatten och vin om vi inte dessförinnan betala lite underbåde till oss. Gåten blir fly förbannad, håller på att svälta ihjäl och det blir bråk och till slut även ett litet krig. Efter tre, fyra år har det lugnat ner sig. Sen kan vi fortsätta genom världshistorien och se flera liknande exempel, även från Sverige. räcker med att titta på till exempel den epok jag nyss nämnde för arbetskraftsinvandring. Tsarens kosacker och poliser var inte snälla mot judarna i Ukraina, Belarus och Ryssland vid förra sekelskiftet. På Pogromer med 000 döda, de som inte väljer att stanna kvar och bli hunsade, går i exil och flyttar så långt bort de kan. Har de pengar så åker de till USA. Har de inte mycket pengar hamnar 6-7 tusen av dem i Sverige. Som tog emot dem och lät dem bygga sina synagogor, integreras i mängder av samhällen. Allt detta noggrant redovisat i dåtida källor, precis så många de var. I Lund, där jag jobbade som professor, hade de en hel stadsdel. Nöden, ofta kallat Sveriges enda ghetto. Det här är alltså väldigt väldokumenterat. Sverige tog emot många flyktingar för ungefär 120 år sedan. Sen blev det abrupt stopp under mellankrigstiden och nästan ingen kom in. Inte en enda. Mer någon enstaka som hade en bekant i Sverige eller var gift med en svenska. Herbert Felix till exempel kom in. Han var en märisk jude. Han var gift i Sverige och kunde släppas in. Där han så småningom grundade, ja gissa vad, i Eslöv. Precis. Alla som äter gurka vet vad han gjorde. Det är alltså inte så att vi saknar erfarenheter av flyktingimmigration heller. Tvärtom, den har varit väldokumenterad i nästan exakt 2000 år i Europa. Och det gäller även Sverige för de sista 200 åren. Ja, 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 men det, det har ju arbetskraft och flyktingar, men alltså i övrigt så har väl folk sällan rört på sig och kommit hit till Sverige. Det, det sker ju inte. Alltså det, vi, vi har varit ovanligt stationära här. Det är utmärkande för det svenska samhället att det inte har berört särskilt mycket av utländsk invandring kunde man höra och se på Historiska museets stora nationella utställning på vägen på 1950-talet. Men gå en poäng av det här. Det är det utmärkande för det svenska. Vi är ett homogent folk och har så alltid varit. Invandringen har varit väldigt marginell om den ens har existerat. Ja, då drar jag numera Älvsta sjön kortet Älvsta sjön. Många här kan placera den på kartan. Nej. Ellestasjön kunde ingen i Skandinavien levande människa sätta på kartan på vikingatiden. Det var fortfarande obebott område. Hela den delen av nuvarande södra Sverige var det ingen som kom på tanken att börja kolonisera. Den var för ogästvänlig, för mycket skogar. Men inte allt för dum för extensiv boskapsskötsel. På 80-90-talet hade man utgrävningar vid Ellestasjön. Och hittade märklig keramik som inte påminner det minsta om den man hade på slätten i övrigt. Det här alltså södra Skåne. Inte alls påminner om den. Man hittade mynt. Vilket var märkligt. Skåne hade naturekonomi. Ingen myntprägling alls vid den tiden. Man hittade också andra exempel på vardagsföremål. Uppenbarligen fredligt, ganska välbärgat samhälle där som inte påminner det minsta om vad man kunde hitta i landskapet i övrigt. Och så var det cirka 100 år. Sedan tycks de här människorna ha assimilerats eller bytt och börjat bete sig som skåningar istället. När man jämförde de här fynden vid sjön på Holmen, Mölleholmen som hette. Med förmånen att man hade gjort fysetter i norra Polen. Och i det kasubiska omlandet ner mot Gdansk. Så trillade poletten ner. Därifrån hade de kommit. Det hade alltså varit en västpolsk västslavisk invandring, eller för att tala på modern polacker hade kommit dit. Och av allt att döma blivit urbefolkning i denna dittills helt ratade sydsvenska landsända. Som idag lystrar till namnet Sjöbo kommun. De här nyheterna var inte populära i dåvarande Sjöbo kommun som precis hade gått i spetsen för att totalt förbjuda all form av immigration över kommungränsen. Att då få veta att ''är vi polacker?' det var inte vad man ville höra. Men det var ett sätt ur arkeologiskt och historiskt perspektiv allt annat än överraskande fynd. Så här rörde sig folk fram och tillbaka. Ofta ivrigt välkomnade av första kungar och hertigar som ville ha in befolkning lika med potentiella skattebetalare, långt fram i tiden. Det normala, ända fram till 1800-talet och i vissa fall in på 1900-talet, har varit att vi har lidit av glesbefolkning, haft underskott i befolkningen. Detta uppfattats som ett stort nationellt dilemma. Inte minst av vad vi idag kallar finansdepartementen. Så här har vi alltså haft mängder av århundraden av dokumenterad bondeimmigration. Väldokumenterat så. Ända ner till headhunting, löften om skattelättnader. Jag menar, varför är västra Värmland, Dalarna och stora delar av Hälsingland befolkade? Ja eftersom hertig Karl, och Sigismund och Gustav Nandradov väldigt gärna försöker få folk från de här oerhört fuktbara, åtminstone sett till befolkningsproduktion, delarna i Savolax och Tavastland att flytta över. Värmland var så sent som i början av 1800-talet i till stora delar finsktalande landskap. Det gick så långt att Gotlund, fenomanins skapare, lade en formell propå till Karl XIV Johan att låta finska vara Värmlands officiella språk. Vilket kan tänkas vara lite fånigt att be Karl XIV Johan om, för han var fransman och kunde varken finska eller svenska. Det blev ingenting av det och skälet kan vi egentligen räkna ut själva, Sverige hade inget officiellt språk. Det som tog död på den stora utbredda finskspråkigheten i Värmland, det var inte någon sorts eh, försök till försvenskning uppifrån eller eh, skolväsendet eller sånt där. Utan det var det gamla vanliga. Avfolkning av landsbygden, industrialisering och urbanisering. Då försvinner den kulturen. Men i övrigt är den mycket lätt att studera i källor. Från sent 1500-tal fram till 1800-talets mitt. Det här är alltså inte konstiga saker. Immigration, kolonisation, oavsett om det är arbetare till fabriker, bönder som ska bryta ny mark eller flyktingar som kommer, har varit ett standardfenomen sedan lång tid tillbaka. Och den är ofta påfallande väldokumenterad just eftersom den upplevs som speciell, ofta önskvärd, men alltid något som avbryter vardagslunket. Och det är sånt vi noterar. Vi noterar inte det som vi förväntar se runt omkring oss, men dyker det upp nykomlingar, då blir vi intresserade och noterade. Och sett ur svenska statsmaktens perspektiv vill man ju dokumentera det här av rent fiskala skäl. Så man vet hur många det bor där, hur mycket boskap de har, så vi vet vilka vi kan skriva ut i krigstjänst och vilka som kan betala skatt. Med andra ord, det är inte svårt att forska om migration till Sverige. Det är snarast är att vi har förutfattade meningar om att den inte har ägt rum. Därmed tackar vi också nej till alla erfarenheter som den har alstrat. Och då blir vi fattigare, brukar jag peka på. Då saknar vi möjligheter att lära oss av de här erfarenheterna. Flyktingemigrationen är kanske det värsta exemplet på vår oförmåga att alstra erfarenheter som vi kan ta lärdomar av. Vi hade som sagt mycket ett mycket omfattande, sett till hur stora svenska städer var, immigration av östjudar för 120 år sedan ungefär. Sen får vi en strömkantring åt andra hållet. Vi har haft väldigt mycket arbetsvandring, väldigt mycket eh, galiciska säsongsarbetare på sockerbruken, kringvandrande ryska skärslipare, allt möjligt. Allt det här fick ett abrupt slut under första världskriget. Sen blev Sverige ett av de mest immigrationsavskyddande länderna med totalt stopp. Under en period av cirka 20 år. Alltså raka motsatsen. För att sen byta till sin absoluta motsats igen. Titta på andra världskriget, Sverige öppnade gränserna. Det var tills det ut något slags svensk credo, att vill man komma hit så hjälper vi er. Särskilt ni stackare från grannländerna. Från 0% flyktingimmigration, tiotusentals och det tiotusentals. Den attityden fortsätter sedan under hela efterkrigstiden. Vill man se på erfarenheter av immigration och integration, så har man en provkarta på sådana exempel under 40, 50, 60 och 70-talen. Som är väldigt väldokumenterad, men som inte är föremål för speciellt mycket forskning och definitivt inte för lärdomssökande politiska processer. Ungern 56, Tjeckoslovaken 68, båtflyktingarna från Vietnam, chilenarna 73, för att inte tala om bosnierna på 90-talet. Jag räknade ut att det var sammanlagt, om man räknar med hela gruppen cirka 100 000. Det är en stor mängd människor. Det här ger resultat i form av dokumentering, ger resultat i form av debatter i tidningar. Samt i någon sorts grundläggande output i vad det betyder för svensk ekonomi. Vilka integrationsproblem dök upp? Hur löstes de? Vilka fick komma? Vilka fick inte komma? Hur resonerade folk? Och så vidare. Då. Ja, det finns dokumenterat. Det är 1900-tal vi snackar om. Men hur mycket av de lärdomarna drogs upp, omsattes i politisk verksamhet, lades till grund för beslut 2015. Ja, inte så jättemycket, istället var det mer, oj det här har ju aldrig hänt för. Hjälp. Åtminstone var det den bilden som skickades ut i tidningar och som lades till grund för hur ämnet diskuterades överallt vid fikabord. Och då minns vi ju allesammans Jugoslavienkriget. Så långt tillbaka i tiden var det inte. Addera det till de här andra exemplen som jag nu bara drar upp som exempel. Så får vi en mycket stor kunskapsbas som vi har tackat nej till. Eftersom vi på något sätt vill att det här inte ska ha hänt. Vill att det vi ser nu ska vara något så unikt. Tacka nej till historien, MIN vetenskap! Och vi historiker inte tog bättre. Vi har tackat nej till det här som jag gav exempel på i början, med arbetskraftsimmigrationen. När det gäller just Sveriges nettoresultat av immigration, så kan vi dela in den i ett antal olika faser när den har varit som mest dynamisk och som mest betydelsefull för svenskt vidkommande. Det har jag gjort i några av mina böcker, på ett generellt plan, för det här skulle kräva alldeles för mycket dokumentation om jag skulle göra det grundligt. Men för att få det här pedagogiskt, kan man säga att Sverige blir ett rike. Alltså från spridda hövdingadömen och byggdes till ett fungerande rike med kyrka, och kungamakt och riksdag och allt det här. Någon gång på 11-1200-talet, mycket på grund av riktad arbetskraftsinvandring på de höga posterna i kyrka och ämbetsverk. Framförallt från Tyskland. Så pass mycket att det förekommer immigrationskritiska debatter som har gett eko i rimkrönikor. Magnus Ladulås till exempel, är en av våra mest lyckosamma kungar, en av få som inte mördades och stöttades utan dog i lugn och ro. Han kan man inte snacka skit om i efterhand, men på en punkt var man kritisk mot honom. Citat, allt för mycket älskade han utländska män. Det vill säga plockade in tyska fogdar, plockade in folk från Brandenburg och Holstein och gav dem fina jobb. Han gjorde det för att de kunde det här, vilket svenskarna inte kunde. Alltså skattelängd och detta var inte bra, han vill ha kompetent personal. Men vi hade velat ha jobben också, säger man då i Sverige. Och så får vi en immigrationskritisk debatt. Det är alltså en omfattande inflyttning av tyska ämbetsmän, franska munkar, abborter, biskopar och inte minst massor av borgare som bygger upp städer. Nu har jag snackat med en lingvist som säger att cirka 20 procent av vårt språk är tyska lånord från den här tiden. Som STAD, STATT, HANDEL, HANTVERK, MOR, BORGMÄSTARE, BÖGEMEISTER, RÅDMAN och så vidare. I princip allt som har med stadsterminologi att göra är tyska från omkring år 1200-1250. Så vi har en mycket stor, duglig Resursmässig invandring när Sverige kommer att fungera som ett rike med lagstiftare, domare, folk som kan bygga murar och bergverk, folk som kan anlägga masugnar, folk som kan bygga städer och inte minst de som sedan sitter och basar i kyrkor och på fogdeborgar. Sverige hade inte blivit ett rike med inhemsk arbetskraft. Vi hade inte kompetensen. Nästa skede som jag brukar säga det är att Sverige blir en stat. Då får vi hoppa fram 300 år, landar vi på 1500-1600-talet. Då ser man till att skapa institutioner. Inte bara nätverk och personliga band med kompetenta fogdar. Utan permanent riksdag, permanent råd, vad vi kallar regering idag. Permanenta kollegier, ämbetsverk, hovrätter, universitet. Alltså skapa någon sorts myndighetssverige för första gången. Det är en ännu mer väldokumenterad epok. Och Då drar man sig inte för storskalig, utpräglat meritokratisk headhunting. Man vill ha in folk. Svenska krigsmakten, ska den bygga upp en stormakt behöver vi bra officerare. Alltså, eh, Sies ist sehr welcome, alle Deutsche knäckte. You two from Scotland. If you want Archibald Douglas, uh, Hamilton, very welcome if you can kill the Russians. Och så, vidare då. Och så plockar man in dem, och de är många. De är väldigt många. I vissa fall så gör man det som riktade, förfalskade stamtal för att göra det lättare för dem. Ponsterskoperi de till exempel. Upp med handen, Ponsterskoperi. Minns ni honom? Ahä. Ponsterskoperi var en fransk munk, mycket motvilligt, föräldrarna tvingade in honom i ett kloster. Pons får nog av det här väldigt tidigt, som tonåring, rymmer och blir legoknäckt i Italien. Visar sig ha fallenhet för yrket. Ponsterskoperi bestämmer sig så småningom för att göra internationell knektkarriär. Hamnar i franska legoknektsförband, börjar jobba i Skottland, där det inbördeskrig ofta. Gör sen sitt livs värsta beslut och börjar jobba åt Frejden andra i Danmark. Slutar med att han sitter och skakar galler i Varbergs borg som svensk krigsfånge. Samtidigt som hans kontrakt med danske kungen går ut. Och då börjar han givetvis jobba åt svenske kungen istället. Och det går väldigt bra. Sviker svenske kungen vid ett lämpligt tillfälle, Erik XIV. Och börjar jobba åt hans bror Johan istället. Går jättebra. Visar sig ha talang för att döda ryssar och det tycker Johan är suveränt bra. För det är krig mellan Sverige och Ryssland. Och Det slutar med att han får gifta sig med kungens oäkta dotter och får snygga till sin stamtavla för att bli en i gänget. För det är så man gör i Sverige. Oavsett hur långt du kommer ifrån då, är du bra på vad vi vill, vill ha, så ser vi till att ordna din familj så att så få som möjligt i vårt etablerade frälseskikt skrattar illa upp. Ut går Pons des in går Pontus Delagadi. Visst? Som med förfalskad stamtavla lägger grunden för en av Sveriges mest långlivade och förmögna frälsesläkten någonsin. Ett annat problem, hur ska man göra för att få en bra hamn mot väster? Ingen svensk vill bo där, vid Göta Älvs För Halland och Bohuslän styrs av danske kungen. Det blir det krig, och det blir det ofta, så bränner man ned bebyggelsen. Har skett många gånger hittills. Så ingen svensk bor där. Sveriges mest nedbrända härad genom tiderna heter Askim. Vi snackar 100 nedbrända gårdar belagt under nordiska sjuårskriget eftersom vi har alla de här listorna kvar. Vem vill bygga en stad där? Ja, ingen svensk med självbevarelsedrift. Vilket Karl IX tycker är ett problem. Så han ser till att köpa en stad med borgmästare, man och allt, kvinnor och barn allesammans, som han förlägger till Hissingen. En liten del av Hissingen är svensk, där ska vi ha en stad. Han döper den till Göteborg och Göteborg. Båda namnen kommer samtidigt eftersom holländarna som han har köpt inte kan uttala namnet Göteborg. Men Göteborg kan de uttala. Det är ett av få exempel på en stad som har två namn från början. Ett internationellt och ett svenskt. Sju år senare brände danskarna ned allt. Gustav II Adolf gör om det här när det blir fred. det svenska staden då det var flyktinglägret Allingsås. Det svenskarna hade flytt under kriget. De vill gärna bo kvar där nu, så den ger man statsrättigheter. Och så grundar vi ett nytt Göteborg, 2.0, på andra sidan älven. Importera nya holländare! Det visar sig att man måste ta holländska bönder också, för svenskarna vågade inte bo i närheten. Så då får man holländska bönder, gå där, bygga fästningsvallar, lägga kanaler, det kan ju holländarna bra. Och tack och lov dröjer nästa krig med Danmark några decennier så att holländarna hinner bli färdiga. Var det Göteborg! Nu börjar holländarna tröttna på det här. Vissa har ju insett att det här är livsfarligt, så man får plocka in lite skottar och tyskar och annat. 80 år senare, cirka 1700, räknar man med att befolkningsmajoriteten i Göteborg, Sveriges andra stad, talade svenska som första språk. Och det här är ingen unik historia. Kolla in Jönköping, staden läggs ned 1613 för den är nedbränd. Man grundar en ny precis bredvid, i öster. Och så ser man till att importera massor av tyska för att kunna ha ett gevärsfaktori och sen så lite i Huskvarna. Och glasbruk och klädesproduktion. Ja, det hade inte gått med lokal arbetskraft så man massimporterade den ifrån Tyskland. Det som man gör i Sverige under stormaktstiden. Bygger upp en statskompetens. Genom immigration av folk som kan det här. Folk som har kompetens medveten meritokrati och storskalig immigration. Och som sagt, ska man få någon skattebetalare i västra Värmland får man ta dem från Finland, vilket man gör i stor utsträckning. Det är byggnader som inte hade existerat som kulturlandskap utan den här första gångsimmigrationen. Tredje exemplet jag brukar ta är det här Sverige blir ett industriland. Det är 1800-talet. Det är svårt för att förstå vilken omställning det är för fattiga svenska bondgrabbar som inte klarar av en omställning till ett industrisamhälle utan hellre fortsätter vara bönder fast i Minnesota. Det är en traumatisk omställning. I vissa landskap oerhört brutal. Det jag har tittat mest på är Dalsland som förlorar över 50% av sin befolkning i emigration. När järnbruken läggs ned samtidigt som engelsmännen slutar köpa havre från Västsverige. För de har gått över till att köpa majs från USA. Total katastrof för hela landskapet. Alltså det, det är inte lätt att säga, ni kan ju ta jobb på det där bruket istället. Ni kan ju flytta in till stan. Valet mellan att göra det, eller ta båten över och leta upp någon fin åker, eller starta nytt någonstans långt bort, Chicago, vad som helst. Det valet besvarade väldigt många svenskar med att vi sticker. Samtidigt som det här sker läggs grunden till det moderna svenska näringslivet. Både kapital och arbetskraft var ofta importerade. Alltså jag gjorde en liten bara koll på Kända människor som grundar företag i Sverige. Då. Ta en sån som Gotkind Herschel. Bokhandlare i Köpenhamn. Tysk jude. Inser att Sverige har ingen bokhandelsmarknad värt namnet. Eller bokförlagsmarknad heller för den delen. Gotkind Kint Hirschel. Och sonen Gerhard, han ska väl åka någonstans. får han byta namn först. Gotkind Herschel låter ju inte klokt. Gerhard Bonnier låter mycket bättre. Ja. Fortsättningen med Medieimperium känner ni till. Men de kommer hit som tyska judar via Köpenhamn. Och så har vi de här träpatronerna som drar igång Sveriges första storskaliga industrisågverksbranschen. Ni vet Sundsvall och norrut och allt det här, Hälsingland. Alltså det, det är ingen liten bransch. Det drar igång det svenska industriella näringslivet. Det är sådana som Bünsow, Friedrich Bündsov, Till och han allmänbildningen? Det är han som bygger Bünsowska palatset på Strandvägen. Det var hans residens. Sen byggandet sagoslott i Timrå. Det är hans sommarstuga. Sveriges rikaste man, säkert. Eller Kempe, Hallwyl, Dixon. Och de här, det är kapitalstarka utlänningar som drar igång en bransch. Där de sen ska hitta folk som ska jobba i de här nya brukssamhällena. Ja, det är inte alltid de kan hitta dem i Sverige. Då drar de in arbetare också. Den arbetar i migrationen till de stora nästan medvetet outforskade delarna i svensk historia. Men det är ingen liten bransch. Ni kan titta på slakteribranschen, bryggerinäringen. Det finns ett skäl till att det heter Münchenbryggeriet. Gissa varifrån bryggarna kom. Eller konditorbranschen, eller choklad-, och godis och konfektyrbranschen. Ja, den drar man igång i Malmö först. Det är några schweiziska bröder. Och sen flyttar de till Ljungsbro. Cloetta Massetti, han kom inte från Italien, han kom från Flensburg, Emil Nissen. Men, men alltså det, det är alltså en mycket storskalig immigration av näringslivsmänniskor. Från chefnivå ner till arbetarnivå. Som vi på något sätt har valt bort ur vårt historiska minne. För den där historien om alla de som emigrerar till Amerika, den är kraftigare. Den finns med i vår historiekanon. Den andra gör det inte. Och ni kan gå runt i Stockholm och titta på Bukowskis auktionshandel, det är en polsk flykting, Henrik Bukowski. Eller för den delen Gröna Lund, Berns Grand Hotel. Cadier heter han, Cadier. Cadier, français. Och Cadier, vidare. NK, Josef Sachs. Och så här kan man hålla på hur länge som, som helst. Och Det här kan ni hitta i nästan vilken stad i Sverige som överhuvudtaget. Att kolla på Uddevalla. Vilket var Uddevallas största Idrott, sent 1800-tal. Väl dokumenterad med många fotografier. Var man grosshandlare, var man kyrkoherde, var man aspirant på att bli någonting. Ja då skulle man tillsammans på söndagarna, åtminstone på vintern, gå ut och idka den här idrotten. På Oslades museum gör man mycket av det här idag. Vi är bra på den idrotten numera. Vårt damlandslag till det världens bästa. Curling! Varför blev Uddevallaborna skitbra på curling på 1800-talet? Jo därför att näringslivet byggdes upp från Skottland. McFie, Torben och andra som flyttade dit och tar med sig sin hobby med de här kvastarna. På Bäveåns is kan man se dem på fotografier. Där står grosshandlaren och kyrkoheden och borgmästaren. Och så står då grosshandlaren den och den. Det är alltså mikrokosmos av svenska Öar där jag råkar känna till det här eftersom jag snubblat över det. Men varje gång jag medvetet sätter mig och tittar på ett sånt här svenskt tätortssamhälle sent 1800-tal. Så möter jag en ungefär liknande bild. Men det ingår inte i allmänbildningen. Och framförallt lärdomarna av hur det här gick till, hur många som flyttade över och vad nettoresultatet blev. Den forskningen är de flesta av oss helt okunniga om. Ofta existerar den inte heller. Och slutligen. Sverige har nu blivit ett rike, en stat, ett industriland. Ja, så blev det ett välfärdssamhälle också. Framförallt under efterkrigstiden, 1945 och framåt. Ja, vi hörde lite statistik innan, hur många vi hade varit i Sverige om det inte hade varit för någon immigration efter 1970. Börja 1945 istället och titta på vad som händer, framförallt från 1954 och framåt. Vad hände 1954? Mina studenter har ingen aning om det, det står inte med i historieböckerna. Men det är en enormt viktig reform. Gemensam nordisk arbetsmarknad. Ja, kommer 1954. Och jag har kollat med min kollega i Helsingfors, Henrik Meinander, som har gjort noggranna koll på hur många finnar som faktiskt flyttar över. Eh, räknar man med alla som flyttar och eventuellt återvänder och åker fram och tillbaka, Alltså som har gedigen erfarenhet av Sverige som bostadsort och som arbetskraftsort, stannar vi på mellan 750 och 800.000. Det är inte en immigration, det är en folkvandring. Och Då har jag bara tittat på Finland, lägg sedan till Grekland, Turkiet, Jugoslavien och alla möjliga andra länder, Italien inkluderat. Så det, då, då, då är det alltså, då snackar vi, Sammanlagt miljoner människor med erfarenheter av det här och utan dem hade vårt moderna välfärdssamhälle inte kunnat existera. Därom tror jag att alla historiker som tittar på det är eniga. Och det här är en väldigt önskad invandring. Det bedrivs ju till och med headhuntingresor. LO och SAF är helt eniga här. Man behöver ha mer folk. Och det här ger naturligtvis massor av erfarenheter i hur man ska kontrollera det här. Och det ska funka hur nya bostadsområden ska byggas upp. Hur samhället ska organiseras, hur man ska lösa språkfrågan och allt det här. Erfarenheter som vi har gjort inom Lärtid, men som inte har alstrat någon sorts erfarenhet som kan omsättas i politisk verksamhet. För vi har helt enkelt valt bort de erfarenheterna. Det här var bara Sverige som exempel. Alltså rike, stat, industriland, välfärdssamhälle. Och jag har bara tittat på just de här mest dynamiska faserna, där man kan se ett väldigt stort och lättdefinierat resultat som har haft betydelse. Ponera sen vad som händer om jag tar någon sorts normalläge, alltså mainstream Sverige mot utlandet. 1700-tal till exempel. hände händer inte så jättemycket radikalt nytt i Sverige där, men 10 av alla våra läkare var tyskar. Vissa av dem var apotekare också, några av dem var extremt duktiga. Till exempel Carl Wilhelm Scheele i Köping. Invandrad från Pommern. Han som upptäcker grundämnet syre och blev en gigant inom modern vetenskapshistoria. Sådana där exempel. Eller mannen som är Sveriges mest avbildade kille. Avbildade människa. Ni har alla sett honom hundratals gånger, minst. Johan Jakob Debelius. Tysk. Ramlösa flaskan exakt. Han. Alltså det, börjar man titta på normalläget så har man i svensk historia också haft väldigt lätt för att kunna peka på vilken kontinuerlig betydelse migrationen har haft som vi inte ens reflekterar över och tänker på. Det man däremot väldigt lätt brukar snubbla över, inte minst när jag blir angripen av folk som tycker att vi behöver inte ha någon migration alls, du är dum i huvudet då, då är det alla problemen som dyker upp. Hur farligt det är och den och den var ju jobbig. Alltså fiendebilden i samhället. Och Det intressanta är att den spontana kasta ut de jävlarna attityden den är alltså lika gammal. Den dyker upp i debatten tidigast på 1320-talet. Med att vi har för många tyska fogdar. De tar jobben från oss, säger svenska fogdar. Eh, och sen dyker den upp med ojämna mellanrum. När en opinion behöver drivas fram. Alltså en politiskt laddad sådan. Som ibland kan bli riktigt nattsvart och skum när den sjunker ner i folkdjupet. Då talar jag inte om det som hände från 1980 talet och framåt med vit mark, och främlingsfientlighet och allt det här. Jag talar om att det har hänt tidigare också. Men vi har valt bort den. Jag hade väldigt roligt när jag snubblade över en sån folkstorm nyligen. Jag skrev min bok Fienden. Det är min senaste bok. Det handlar om Sveriges relationer till Ryssland från vikingatiden till Putin. Och vi hade en sån verklig rysskräcks och rysfientlighet mot ryska temporära immigranter för ungefär 120 år sedan. Då tackar vi arbetsvandringar. Fattiga svenskar gick ofta omkring i Norge, Bornholm och även kring Novgorod och Sankt Petersburg för att sälja saker. Ryssarna gör på samma sätt och vandrar in i Sverige, framförallt kring Loga, inte långt från Novgorod. Det blev en tradition att arbetsvandra till Finland och Sverige för att försörja sig som skärslipare och sågfilare. Då kunde man se ryssar på gatorna. Detta sammanföll med att Ryssland blev väldigt, väldigt impopulärt i Sverige. Tsarens pogromer driver iväg folk. För rysk i Finland gör finnarna livrädda, med rätta. Och eh, när kommer de hit? Jag menar, Hedin, ett varningsord och allt det här. Man hade en skräck för Ryssland som Putin får jobba väldigt hårt och elakt för att kunna överträffa. Och då börjar folk misstänka de där sågfilarna. Är det verkligen arbetare och extraknäckande bönder från trakten av Novgorod som kommer hit? Nej, det kan ju ingen tro. Det vet ju alla ryssarna Det är klart att det är förklädda officerare som går omkring med generalstabskartor för att kartera svenska militära anläggningar, i synnerhet Bodens fästning. De kommer ju den vägen. Det gör ju de för att Bodens fästning håller på att byggas och sen ska de vidare ner och kartlägga allting. De åker ofta tåg i tredje klass, det gör de för att se exakt var järnvägsnätet ligger också. Och så drar man in de här ryssarna till polisförhör, ganska tidigt. Och det visar sig då att polisen efter några timmar kommer fram till att de här är oskyldiga. Så svenska staten avfärdar det här som dumheter, korkad ryktesspridning, tro inte på det, förlåt för att vi plockade in det. Ni fortsätter att gå runt och fila sågar. Men folk fortsätter att tro på det ändå. Så polisen får fortsätta plocka in ryss efter ryss. Samtliga utan undantag helt oskyldiga till att spionera för tsarens räkning. De plockar till och med in en ryss som kallar sig för Ivan. Som är här för att delta i någon socialistkonferens i Stockholm. Och som är väldigt förvånad över att bli intagen här och för om sågfilan Och han säger, jag tycker inte så om tsaren. Tvärtom. Tycker mycket mer illa om än vad ni tycker. Jag är socialist, det är inte tsaren. Och sen släpper man Ivan eftersom han tydligen inte spion. Ivans egentliga när han var Vladimir Ilyich Lenin. Och han dyker upp i Sverige flera gånger och ingen har någonsin kunnat belägga honom för att spionera för tsarens räkning. Det här är alltså någon sorts nedsipringsidé om att främlingen är farlig. Och de idéerna de fastnar i folkminnet mycket, mycket lättare än vad de här långsiktiga konsekvenserna av immigration, de där som är så svåra att kartera som nettovinster får, när man tittar på dem ur just mitt långsiktsperspektiv. Och vad jag stör mig på där, det är inte så mycket att folk inte kommer ihåg det och det, och det utan att man inte kommer ihåg erfarenheterna man drog av det. Det faktum att Sverige hade inte existerat vare sig som rike, stat, i-land eller välfärdssamhälle utan att den här migrationen hade gjort det möjligt. Att detta är något som vi omöjligen kan fastslå på något annat vis om vi blickar bakåt. Och Ska vi nu blicka framåt och tänka att vi kan faktiskt ha nytta av att kolla på våra erfarenheter. Då menar jag att det här borde vi göra allt annat än ignorera. Vi hade inte haft ett Sverige utan en aktiv migration. Vi hade inte varit det vi är idag och många av oss hade inte existerat utan emigrationen. Att dra ned rullgardinen och förneka problemet och inte fortsätta att strukturellt bejaka den och se resurserna menar jag är komplett vansinne. Tack så mycket.